Igår kväll så granskade Sveriges Televisions Uppdrag granskning Svenska motståndsrörelsen. Det är en nazistisk gruppering som kan knytas till flera brutala våldsbrott. Och även till attacken mot den antirasistiska demonstrationen i Kärrtorp i december. Vi gästas nu av Anders Dalsbro som är redaktör för tidskriften Expo och som kan ett och annat om exempelvis Svenska motståndsrörelsen. Som man undrar, vad är det för folk som går med i den där motståndsrörelsen? Hur kan man beskriva dem? Ja, det är ju varierat. De beskrivs ofta som en ungdomsrörelse, och det är det inte. Utan den leds av personer som har varit aktiva länge sedan tidigt 90-tal och framåt. Vänta, vi ska bara fixa på en bra mikrofon. Så du får nog nästan säga det där igen, för jag tror inte du hördes. Nej, okej. Okay. Det var ingen ungdomsrörelse. Nej, det är ingen ungdomsrörelse, utan det är en miljö som har varit aktiv sedan andra världskriget och har hela tiden lockat personer. De som leder till exempel Svenska motståndsrörelsen, då, som det var tal om igår, de har ju varit med sedan tidigt 90-tal och framåt. Men det är klart, man attraherar ju unga personer också. Ja, man talade om att de här som begick de här våldsamma handlingarna var mer födda på 90-talet. Ja. Hur har de rekryterats? Ja, alltså jag tror att man måste komma ihåg att det är en liten och marginaliserad miljö som vi pratar om. Och de som attraheras av dem är ju personer som själva besitter en våldspotential, men som också då dras till de här idéerna. Idéerna är inte oviktiga. Det är inte bara liksom våldet och det andra som lockar, utan de är ideologiska i den meningen. Mm. Och ledarfigurerna då? Hur beskriver man dem? Ja, alltså man får komma ihåg att det här är väldigt slutna miljöer och ledarna har en extremt stark position i de här grupperna. Ledarskiktet styr och ställer och håller kontroll på de övriga medlemmarna väldigt hårt. Och då frågar man sig också huruvida de här våldsamma attackerna, knivskärningarna och det som händer, det är sanktionerat högst uppifrån. Ja, alltså i vissa fall är det ju absolut det när det sker i samband med demonstrationer. Man brukar alltid framställa sig som man håller på med någon slags försvarsverksamhet. Alltså blir man attackerad så ska man försvara sig. Och det är också så de försöker framställa situationen som hände i Kärrtorp. Men de här aktivisterna gör ju betydligt fler brott och våldshandlingar än det som är bestämt politiskt, så att säga. Men däremot tar man ju väldigt sällan avstånd från det, utan man låter det ju ske och man trissar ju de här också, sina medlemmar, att vara väldigt aktiva på gator och torg. Det finns ju de som har gått ifrån Svenska motståndsrörelsen till Svenskans parti, som är nu kandiderar till Europaparlamentet bland annat. Men hur ideologiskt är det samma grunder som de står på? Ja, det är det ju i grunden. Alltså, de är ju nazister båda de här grupperingarna. Däremot så har man ju valt olika vägar. Svenskarnas parti ser ju framför sig att man då ska via parlamentariska verktyg nå framgång, där man hoppas på att få 10 kommunala mandat i nästa val, och man storsatsar ju för den och inspireras då av miljöer som, och partier och organisationer ute i Europa, som i Ukraina, i Grekland, som har haft framgångar. Man har svårt att bestämma sig, tycker jag, hur orolig man ska vara. Är det här ett litet gäng fåntrattar, eller är det allvarligare än så? Alltså, man ska absolut ta dem på allvar, och man ska komma ihåg att de är få. Det är ju ingen miljö som hotar våra demokratiska system på något sätt eller utmanar de stora liksom värdena som vi kan försvara då i ett demokratiskt samhälle. Men man måste ta dem på allvar. De är ju ett direkt hot mot enskilda personer och grupper, och på så sätt så är de ju ett demokratiskt problem. De attackerar ju meningsmotståndare, de attackerar människor på grund av hudfärg, om man har en sexuella preferenser som inte de gillar och så vidare. Så att det är ju absolut att man måste ta på allvar. Vilka speciella utmaningar finns det polisiärt för att komma åt de här grupperna? Ja, det är säkert flera. Den ena är ju just att de är så slutna så de kan vara svåra att ha koll på. De går inte ut med vad de ska göra i alla sammanhang. De är väldigt slutna när det gäller vilka som ingår i gruppen och så vidare. Så att det är klart att det finns polisiära utmaningar mot det. Plus då att de är så pass våldsamma som de är, som gör att man måste ha koll på dem så fort de vistas på gatan. Vi såg ju Kärrtorp. Polisen fick ju väldigt mycket kritik efter den händelsen också. Hur ser du på polisens förhållningssätt till de här rörelserna? Ja, alltså när det gäller Kärrtorp så hade man ju uppenbart missat hur att det här skulle ske och att det kunde bli så här våldsamt, trots att, så vitt jag förstår, det hade kommit signaler från delar av polisen. Då, så där var det ju uppenbarligen en miss. Jag tror att det kanske kan finnas en okunskap hur pass våldsamma de egentligen är och hur
nära till våld det finns så fort de är ute och på gator. De behöver vara så få. De behöver inte mobilisera några stora grupper för att det här ska kunna ske. Mm. Du, ledaren Claes Lund som nämndes igår i Uppdrag granskning också. Det är ju ett namn man har hört här i decennier nästan. Mm. Vad är han för sort? Ja, han är ju då den odiskutabla ledaren för den här organisationen. Han har varit aktiv sedan andra hälften av 80-talet. Han var med i en terrororganisation som heter Vitt Ariskt Motstånd, eller som en organisation som då tänkte sig att man skulle starta ett raskrig en gång i tiden. Han leder den här organisationen sedan tidigt 2000-tal och är väl idag då den mest kända högerextremisten vi har i Sverige. Mm. Och med flera våldshandlingar också i bagaget. Ja, det har han. Han är bland annat dömd för dråp 86. Mm. Mm. Ja. Okej. Okay. Vi tackar för detta. Tack. Gör vi.